I dag kommer jeg å prate om makro, en verktyg som man kan anvende for å ta ned bild. Det er en veldig bra tid for å begynne å anvende makro, for det er vår, og når det er vår, finnes det nestvis med blommer overalt. Et fantastisk ferie, og alt det finkjensler som vår kommer med. Så, om man vil ta ned bild av de her blommerne, så man behöver använda makro. Om man inte gör det, man riskerar att bilden faktiskt blir väldigt suddig som det här. Och istället för väldigt fin och skarp som det här. Okej, men hur hittar vi funktionen makro på vår kamera? Symbolen för makron är en blomma. Väldigt väl anpassad till årstiden, det där också. Och på de flesta kameror är det ganska lätt att hitta. För det är en funktion som ganska många använder ganska ofta. Så det är viktigt att det är tillgänglig. Titta på din kamera och se om du kan hitta det på utsidan någonstans. Så, klicka på makro och undvika suddiga bilder. Och få väldigt fin och skarp närbild. Precis hur ner man kan komma beror variera från kamera till kamera. Och det enda sättet att se precis vad din kamera kan göra är att experimentera om man inte vill läsa i instruktionsbok naturligtvis. Den här bilden och nästa bild är tagit med Samsungs super makrofunktion som betyder man kom ännu närmare. En klick för makro, två klick för supermakro. Naturligtvis är fokus jätteviktigt när man jobbar med makro. Så kom ihåg, en grön fyrkant betyder att bilden är fokuserad, en röd att det inte är det. Grön är okej. Och röd är inte okej. Det är ofta bra att ta två eller tre bilder av samma motiv, för man vet inte precis hur det fokuserar. Du ser här att bilderna har lite annorlunda fokus. Sen kom ihåg att man kan ta andra saker än blomma. Nu när det var dags att byta däck tog jag de här tre bilderna på däckverkstaden. Men naturligtvis är kanske den vackraste motiv just i våren en blomma. Och det slutar jag med den här presentationen. Lycka till! Hej då!